Hur är en vanlig dag i Sverige? Många av er undrar det här och därför ska vi prata om det idag på svenska. Om du klickar här så kan du sätta på undertexter på svenska och på engelska. Så, hur är en vanlig dag i Sverige? Det exakta svaret beror såklart på vem du frågar. Eftersom alla personer i Sverige har inte samma typ av liv eller livsstil. Var du bor i Sverige, din ålder, din familjesituation och även jobb och hobbies påverkar såklart hur det kan se ut. En svensk bebis och en pensionär gör oftast inte samma sak under dagen. Men trots detta så finns det ändå några saker som de flesta personer i Sverige har gjort, gör eller har åtminstone möjligheten att göra. Vi ska titta på lite olika åldersgrupper, så stanna kvar till slutet om du inte vill missa någon. Vi börjar med att titta på hur en vanlig dag kan se ut för en svensk bebis / småbarn. De flesta barnen i Sverige börjar på förskolan, eller dagis som vissa också säger, när de är mellan 1 och 2 år. Och de flesta går på förskolan i Sverige eftersom det kostar väldigt lite. Ju högre lön dina föräldrar har, desto mer betalar de. Men det finns ändå ett maxtak som ligger på ungefär 1700 kronor. Och om du inte alls kan betala för att du kanske inte har något jobb så är det nästan gratis. Innan ett svenskt barn börjar i förskolan så är det vanligt att de stannar hemma med sina föräldrar. I Sverige har varje förälder 240 dagar att ta ut i föräldraledighet, vilket är 480 dagar totalt per barn. Eftersom det kan bli lite tråkigt att spendera 480 dagar hemma med föräldrarna så erbjuder många svenska kommuner något som kallas för öppna förskolan. Dit kan småbarn och deras föräldrar och ibland även farföräldrar gå för att leka och träffa andra barn och vuxna. Man skulle kunna säga att öppna förskolan är ett litet smakprov på hur den riktiga förskolan ser ut. Och tanken med öppna förskolor är att även föräldrarna ska kunna träffa andra föräldrar och dela med sig av sina erfarenheter, hur det är att vara en förälder, som att lida av konstant sömnbrist. Och har du tur så kan en annan förälder passa ditt barn medan du dricker upp en varm kopp kaffe. För på de bästa öppna förskolorna så finns det även fika. Öppna förskolor är gratis. Eller man kan säga att de är en del av de sociala förmånerna vi får ta del av på grund av våra höga skatter här i Sverige. Och får du barn i Sverige så kan jag verkligen rekommendera dig att gå dit. För oftast får man kompisar och även en chans att träna på svenska. Och ett annat sätt att träna på svenska är såklart via våra svenska kurser. Vi på Fun Swedish erbjuder olika typer av kurser. Online videokurser som du kan ta när du vill, var du än är i världen. Vi har även livekurser med en lärare, en specifik dag och tid och svenska kurser för företag. Så prata med din chef eller HR om du vill att vi ska komma till ditt företag. Tillbaka till livet som bebis / småbarn i Sverige. Förutom att gå till öppna förskolor så är många svenska barn utomhus, ofta och länge. Antingen på någon lekplats eller på promenad i barnvagnen med sina föräldrar. För många föräldrar här i Sverige går ut med sina bebisar och småbarn oavsett väder. Det är typ en grej här i Sverige att man måste gå ut varje dag för att få lite frisk luft. Det är inte heller ovanligt att se småbarn eller bebisar ligga i sina barnvagnar utomhus mitt i vintern. För oss så är det ett sätt att vänja barnen vid det kalla klimatet. Vissa säger även att det stärker deras immunförsvar. Men jag förstår om det kan verka galet om du inte är uppvuxen med det. Eller vad tycker du? Du får gärna skriva i kommentarsfältet om det. En annan sak som bebisar och småbarn får uppleva väldigt tidigt här är fikakulturen. Det är väldigt vanligt att deras föräldrar tar dem till ett fik under deras föräldraledighet. Och om barnet har tur så får de även smaka lite av mammas eller pappas kanelbulle. Och bli inte förvånad om du ser bebisar som sover utomhus i sina barnvagnar
utanför kaféet medan deras föräldrar fikar och sneglar lite då och då för att kolla att barnet är okej. Jag vet att det kan verka galet att göra så i andra länder, men det är ganska vanligt här eftersom inga barn, i alla fall inte vad jag har hört, har kidnappats på det här sättet. Hur som helst, det är mycket vanligt att båda föräldrarna spenderar mycket tid med sina barn under föräldraledigheten. Åtminstone fram tills att den stora dagen anländer. Dagen då man ska börja den riktiga förskolan. Så hur funkar förskolan i Sverige? Om jag ska vara ärlig, livet som ett förskolebarn här i Sverige är väldigt roligt. För det enda man gör är att leka, både inomhus och utomhus. Förskolebarn i Sverige är utomhus många timmar per dag, även om det snöar. Det är typ inte förrän det känns som -10 då det får lov att stanna inomhus. Förskolepedagogerna lär dem väldigt tidigt uttrycket "det finns inget dåligt väder, bara dåliga kläder". Men tillbaka till lekandet. Huvudfokuset på svenska förskolor är att barnen ska lära sig genom att leka. Jag vet att i vissa andra länder så introduceras barnen väldigt tidigt till det klassiska skolsystemet som innebär till exempel att man lär sig att skriva och matematik genom att sitta ner och lyssna på pedagogerna. Så lite mer som i den riktiga skolan. I Sverige introduceras barn till exempel matematik genom att leka med lådor. Och på så sätt så lär de sig om geometriska figurer. Och medan barnen leker med lådorna som katter så pratar pedagogerna med dem om lådornas olika former. Förskolan fokuserar även på att lära ut mycket om socialt samspel och sociala koder. Om du till exempel frågar ett förskolebarn vad de lärt sig under dagen, så är chansen större att de säger att de lärt sig att August blir ledsen om man kastar en rektangulär låda på honom, än att de säger att de lärt sig att skriva sitt namn perfekt. Några av våra studenter som har barn har nämnt det här till oss. Och jag minns själv hur det var när jag besökte en skola i Argentina när jag var liten. Jag blev förvånad att barnen där lärde sig matematik och att skriva sina namn mycket snabbare än här i Sverige. I slutändan så lär vi oss det också i Sverige. Det är bara det att när vi är riktigt små så är fokus mer på den fria leken och att låta barnen utforska själva än att kanske lyssna jättemycket på lärarna. Förskolepedagogerna här i Sverige försöker även ha i åtanke barnens intressen och barnens behov, då de tidigt får lära sig om demokrati och barns rättigheter. Här är en länk om ni vill läsa på mer hur den svenska förskolepedagogiken funkar. Så, för att sammanfatta livet för en svensk bebis / småbarn, det är ganska chill. Du leker mycket och lär dig om den nya världen som du befinner dig i. Och här kommer det bästa, medan du får betalt för det. Ja, du hörde rätt. Från det att du föds tills det att du blir 16 år så får barn 12 500 kronor efter skatt av den svenska staten, som såklart finansieras av våra skatter. Det barnen får kallas för barnbidrag. Men eftersom du inte förstår jättemycket om pengar när du är så liten, så är det dina föräldrar som tar hand om de här pengarna. Oftast går pengarna till saker som barn kan behöva, såsom blöjor, mat, leksaker och kläder. Och vissa föräldrar sparar även de här pengarna till deras framtid. Kanske så att de kan köpa sin första bostadsrätt eller ta körkortet. Hur funkar det i ditt land? Har ni också barnbidrag? Du får gärna berätta i kommentarerna hur det funkar. Så, nu har vi nog pratat klart om den yngsta gruppen i Sverige. Och även nämnt lite hur det kan vara att vara en småbarnsförälder i Sverige. Låt oss titta på nästa åldersgrupp, skolbarnen och även lite tonåringar. De flesta barnen i Sverige börjar i skolan under hösten då de fyllt 6 år. När jag växte upp var det till och med 7 år. Men idag så är det vid 6 års ålder som skolplikten börjar. Det
Det vill säga att skolan är obligatorisk. Och den obligatoriska skolan i Sverige varar i 10 år för de flesta. Och vi delar in den i 3 stadier. Lågstadiet, vilket är årskurs 1 till årskurs 3. Mellanstadiet, årskurs 4 till årskurs 6. Och högstadiet, årskurs 7 till årskurs 9. Skolbarn i Sverige gör ungefär samma sak som skolbarn i andra länder. De lär sig saker, de leker med sina kompisar och de förvandlas till trotsiga tonåringar. Och enligt mig så är det ganska tryggt och säkert att vara ett skolbarn i Sverige. Det är till exempel ganska vanligt att man börjar gå själv till skolan vid 7 till 8 års ålder. Framförallt om skolan ligger nära hemmet. Det som kanske är lite unikt för Sverige är att vi har något som kallas för fritidshem. Även om de flesta kallar det för fritids. Eftersom skolan ofta slutar vid 3 och föräldrarna antingen jobbar eller pluggar till 5, så måste du vara någonstans under den här tiden. Därför finns fritids. Det är en plats där du är under den här tiden. Så att du inte är på gatan eller ensam hemma och gör busiga saker. Vad gör man på fritids? Jo, där leker du. Eller hänger bara med dina kompisar. Tills dina föräldrar kan hämta upp dig. Och det är också viktigt att säga att man sällan gör läxor eller skolarbete på fritids. Man bara hänger eller leker. När jag gick på fritids så spelade vi pingis, biljard, tv-spel, tittade på film och bara hängde. Och vi åt också mellis där. Det var jätteroligt. Finns fritids i ditt land? Vad gör ni efter skolan? En annan sak som också kan vara lite annorlunda här i Sverige är att vi får betyg ganska sent. I alla fall om du jämför det med många andra länder. Första gången man får betyg är i slutet av höstterminen i årskurs 6. Och när jag gick i skolan så var det ännu senare. Då var det i årskurs 8. Men numera är det i årskurs 6 som man får betyg. Och sedan får man ett nytt betyg i slutet av varje termin. Fram till våren i årskurs 9 när slutbetygen sätts. Och det är de här betygen som är mycket viktiga för skolbarn i Sverige. Eftersom det är med dem som man kan söka sig vidare till gymnasieskolan. Eller gymnasiet, som vi också kallar det för. Gymnasiet är inte obligatoriskt, men de flesta i Sverige går vidare till gymnasiet eftersom det är nästan omöjligt att hitta jobb annars. På gymnasiet går man en 3-årig utbildning som förbereder dig inför antingen högskolan/universitetet eller yrkeslivet. Vill du till exempel bli en elektriker, det vill säga ha ett mer praktiskt yrke, då kan du söka till ett gymnasium som har ett el- och energiprogram. Ibland kallas det också för inriktning. Gillar du istället naturvetenskap, natural science, då kan du söka till naturvetarprogrammet. Det finns faktiskt ganska mycket att välja på. Jag själv valde samhällsvetenskapsprogrammet med inriktning på språk. Såklart, eftersom jag älskar språk. Därför grundade jag även språkskolan Enjoy Learning Never Stop som är bakom det här kontot. Fun Swedish. Men tillbaka till gymnasiet. Ju bättre betyg du har från årskurs 9, desto fler och kanske bättre skolor kan du söka till. Man kan säga att det funkar lite som college i USA, där vissa skolor såsom Harvard, Yale, Princeton, MIT anses vara de bästa, eftersom de också är de svåraste att komma in på. I Stockholm, där jag är ifrån, så finns det ett par skolor som varje år hamnar på topplistan över de populäraste skolorna. I alla fall om man utgår från högst betyg för att komma in. Dessa skolor är bland annat Kungsholmens gymnasium, Viktor Rydberg, Södra Latin, Östra Real och Norra Real. Och de här bråkar alltid om första plats. Och jag är såklart team Norra Real eftersom det var min skola. Men om jag ska vara ärlig, det finns många bra skolor över hela landet, även om man inte behöver ha högsta betyg för att komma in. Dessutom så väljer många skola beroende på inriktning. Gillar man till exempel musik så finns det vissa specifika musikskolor som är de bästa. Hur som helst, innan vi går vidare till nästa årsgrupp
åldersgrupp så måste jag även nämna den viktigaste dagen i en tonåringsliv här i Sverige. Dagen då de tar studenten. Det sker oftast i maj-juni och är en stor fest här i Sverige. Om du ser en massa med tonåringar med en sjömanshatt på huvudet på en lastbil, ja då är det gymnasieelever som precis har tagit studenten som du ser. Har du sett det här någon gång? Skriv i kommentarerna. Okej, nästa åldersgrupp. Unga vuxna. I Sverige blir man myndig när man är 18 år. Det är då man kan hamna i fängelse, köra bil eller gå ut på krogen. Det enda man inte kan göra ännu är att gå till Systembolaget. För där måste man vara 20 år för att kunna köpa ut alkohol. Men hur kan livet se ut för en ung vuxen i Sverige? De flesta unga vuxna i Sverige börjar antingen jobba, plugga vidare eller resa utomlands efter att de tagit studenten. Jag själv gjorde typ alla 3 saker samtidigt. Jag pluggade på universitetet på dagarna medan jag jobbade på kvällarna. Och sen en termin så åkte jag till Spanien och festade som många svenskar gör som en Erasmus-student. Vad gjorde du efter studenten? Eller vad brukar man göra i ditt land efter studenten? Det som kanske är lite unikt för Sverige är att många pluggar vidare på universitetet eller högskolan. Nästan hälften av alla svenskar mellan 25 och 64 år har en högskole- eller universitetsutbildning. Och enligt den här källan så är det högre än vad det är för de flesta länderna i världen. Hur som helst, i Sverige sägs det i alla fall att en stor bidragande faktor till det här är att det är gratis att studera på universitet i Sverige. Och så är det inte överallt i hela världen. Och det som gör Sverige ännu mer unikt är att du dessutom får lite betalt av staten om du pluggar vidare på universitetet eller högskolan. Det är det vi kallar för studiebidrag. Om du pluggar heltid så kan du få cirka 3 988 kronor per månad. Och jag tror att du kan få det i max 6 år. Det vill säga tills du gått klart en utbildning på masternivå. Och det är viktigt att säga att det här är inget lån utan det är pengar som du får behålla. Men det finns lite krav. Du måste till exempel vara på skolan, delta på lektionerna och få godkänt. Du kan göra flera omtentor men du måste klara av kursen i slutändan. Och för att få det här studiebidraget så får du inte heller arbeta hur mycket som helst vid sidan om av dina studier. Utan bara ett par extra timmar. Annars kan du inte få studiebidraget. Så det var det om studierna. Vad mer är ganska unikt för Sverige? Jo, de flesta unga vuxna i Sverige flyttar hemifrån ganska tidigt. I alla fall om du jämför det med många andra länder. Genomsnittsålder för att flytta hemifrån år 2023 var 26,4. Jag själv flyttade hemifrån på riktigt när jag var 25 år. Så ungefär som genomsnittet. Förut var det faktiskt ännu tidigare som svenskarna flyttade hemifrån. Men eftersom det finns ganska mycket bostadsbrist i Sverige, speciellt i storstäderna, så börjar allt fler svenskar bo längre och längre hemma med föräldrarna. Hur är det i ditt land? När flyttade du hemifrån? En vanlig dag för en ung vuxen i Sverige ser oftast ut ungefär så här. Man pluggar på dagarna och man jobbar lite extra på kvällarna eller på helgerna. Att jobba i en mataffär och ha kassavana som en ung vuxen i Sverige anses faktiskt vara ett ganska bra jobb. Så var det i alla fall på min tid och jag ska berätta lite mer om varför. Man tjänar ganska bra om man jobbar i en mataffär, i alla fall om man är en ung vuxen. För mataffärer brukar oftast erbjuda något som kallas för OB. OB betyder att man får extra betalt, oftast dubbelt så mycket, om man jobbar det som kallas för obekväma arbetstider. Och det är oftast på kvällarna och på helgerna, när det passar ganska bra för studenter att arbeta. Jag minns själv att när jag bodde i Argentina så tyckte de att det var jättekonstigt att det var ett bra jobb att jobba i en mataffär. Men igen, i Sverige så är det ett bra jobb om man är en ung vuxen. För då är det ganska mycket pengar man får. Min kompis kunde till exempel spara ganska mycket pengar och köpa sig en lägenhet
tack vare sitt jobb på Coop. Jag minns att jag också ville jobba i mataffär när jag var en ung vuxen, men ingen mataffär ville ha mig. Istället fick jag ett extra jobb som städare på ett gym. Och jag tjänade då 115 kronor per timme, vilket var ganska bra på den tiden. Nu pratar vi om 2008 ungefär. Hur som helst, låt oss titta på nästa årsgrupp. Och nu pratar vi om de vuxna i Sverige. Och det här är en ganska stor grupp som jag har valt. För jag har blandat alla egentligen som är vad vi kallar för arbetsföra. Det vill säga, de är varken studenter eller pensionärer. Det händer såklart många olika saker i livet mellan 26 och 74 här i Sverige. Och de är säkert inte unika för Sverige. Man flyttar hemifrån, man får sitt första riktiga jobb, man gör karriär, man kanske köper hus, lägenhet eller kanske bildar familj. Vad man exakt gör eller inte gör varierar såklart även här i Sverige. Men en medelsvensson, the average Swede, brukar oftast ha de 3 V:na. Och vad är de 3 V:na för något? Jo, villa, Volvo, vovve. A house, a Volvo car and a little dog. I alla fall om man kollar på statistiken för hur livet ser ut för en genomsnittssvensk. Man bor i en medelstor stad, i en villa, man har 2 barn, ett husdjur och en bil. Kanske inte en Volvo, men man har en bil. Och en medellön på 356 900 kronor per år. Det som är intressant att veta om livet i Sverige är det som du kanske också är känd för. Nämligen the work-life balance. Den genomsnittliga svensken jobbar cirka 38,9 timmar per vecka, vilket är bland det lägsta i EU. Att ha flextid och att ibland kunna jobba hemifrån är också ganska vanligt här i Sverige. Alltså kan underlätta vardagen så att man hinner med mer saker på fritiden än att bara jobba. Som att hämta sina barn på förskolan och ta dem till lekplatsen om man har några, eller bara gå och fika med sina kompisar. Eftersom det finns mer i livet än att bara jobba enligt de flesta svenskar. Det är ganska accepterat att vilja ha det här i sitt liv. Work-life balance. Och alla arbetstagare har i princip rätt till 5 veckors betald semester. Vilket de flesta svenskar tar under sommaren. Om du vill veta mer om livet i Sverige som vuxen, speciellt om vi pratar om jobb och löner, så kan du titta på den här videon där vi pratar om det. Nu har vi kommit till vår sista grupp. Pensionärerna. De äldsta i Sverige. Innan vi pratar om vad de gör på dagarna så är det bra att veta att i Sverige så finns det ingen specifik pensionsålder. Du kan som tidigast ta ut det vi kallar för den allmänna pensionen vid 63 års ålder. Men väldigt få i Sverige gör det eftersom man inte får så jättemycket pengar då. Istället väntar många till 67 år eller senare. För det är först vid 67 års ålder som man har rätt att ta ut sin garantipension. Eller ansöka om bostadstillägg och lite andra förmåner som finns för pensionärer. Och om du vill kan du även arbeta längre än så. Så vad gör en pensionär i Sverige på dagarna? Jag skulle säga att de gör ungefär samma sak som pensionärer i andra länder också. De går ut på en promenad, går och handlar och letar efter rabatter i olika affärer, fikar med kompisar, går till läkaren då och då och framförallt ha koll på vad som händer i kvarteret. Det är även ganska vanligt att svenska pensionärer tränar eller är med inom PRO-förening där de träffar andra pensionärer och gör olika aktiviteter. De pensionärer som har barnbarn träffar såklart också de lite då och då. Men jag skulle nog ändå säga att de träffar sina barnbarn lite mindre än om man jämför med andra länder där det är jättedyrt med förskola. Svenska pensionärer behöver därför inte vara lika mycket barnvakt åt sina barnbarn som i andra länder. Det är också jätteovanligt i Sverige att mormor, morfar, farmor och farfar bor tillsammans med sina barn och sina barnbarn. Antingen bor de själva hemma och är ganska självständiga, eller så kanske får de lite hjälp av hemtjänsten som kommer hem till dem och hjälper dem med mediciner, mat och ibland städning. Och vissa bor på ålderdomshem och det är också någonting som man betalar väldigt lite för. Och standarden är också ganska bra, speciellt om man jämför det med många andra länder, enligt min åsikt. Och för er som inte visste så är medellivslängden i Sverige
81 år för män och 85 år för kvinnor. Det var lite om hur livet kan se ut i Sverige. Var det något ni inte förstod eller är det något annat ni vill veta om livet i Sverige? Skriv gärna era frågor så kan jag eller mitt Fun Swedish team svara på era frågor. Hej då, vi ses!